Ja, då är vi i Sädesvagge. Tar en paus. Vi har kört i första timmen ungefär. I superväder. Det märks att det har varit storm i 6 veckor. Det är mycket sten framme men ändå tjusigt. Vi hade 19 grader kallt när vi startade ut. Och då är vi nöjda. Hundarna är nöjda. Visst, Isak? Ja. Nu får kompisarna före, då börjar vi starta. Annars så tappar jag hundarna. Ja, vi ses.